Hallå och herzlich willkommen. Hej och välkommen till Workshop TV. Jag är Michel Juretko. Jag är produktchef på KNIPEX och idag ska jag presentera en ny medlem i Cobra-familjen. Men först går vi igenom de viktigaste egenskaperna för Cobra-sortimentet. När KNIPEX lanserade den här produkten revolutionerades marknaden för polygripstänger. Detta tack vare fyra nya egenskaper som för första gången kombinerades i produkter i detta sortiment. Först och främst justeringsmekanismen med tryckknapp, som låter mig låsa tången mot arbetsstycket. I kombination med fin tandning leder detta till avsevärt förbättrad ergonomi, eftersom både gripvidden och handtagsbredden kan justeras individuellt. En inställning för stora händer. Se storleken på gapet här. Och en annan för mindre händer. En annan egenskap är käftarnas speciella utformade geometri i kombination med omsorgsfullt härdade tänder. På KNIPEX pratar vi om självlåsning. Med andra ord, Cobra använder sina tänder för att bita hårt i arbetsstycket. Du behöver inte längre pressa ihop båda tånghandtagen. Istället kan jag lägga all kraft på ett handtag. Självlåsning är så kraftfullt att jag till och med kan stå på tången. Den fjärde egenskapen är ett klämskydd. Oavsett tångens inställningsposition är avståndet mellan båda handtagen alltid tillräckligt för att förhindra klämskador. Oavsett storlek eller design hittar du alla dessa funktioner i alla produkter i Cobra-sortimentet. Detta oavsett om det gäller 125 mm, 250 mm eller 560 mm, även känd som Cobra XXL. Sortimentet hade 7 produkter och vi har nu lagt till en åttonde. Säg hej till Cobra XS. Det syns direkt att den ingår i samma sortiment och det är också tydligt att vissa aspekter har anpassats till storleken. Käftarnas geometri i kombination med omsorgsfullt härdade tänder är egenskaper som delas av alla verktyg i sortimentet. Som du kan förvänta dig har Cobra ett kraftfullt bett. Precis som sina storebröder är nytillskottet i sortimentet också självlåsande. Här syns det också tydligt att klämskyddet är på plats oavsett justeringsläge. Under utvecklingen var tillgänglighet ett primärt fokus för oss. Därför var det viktigt för oss att hålla nere storleken och vikten till ett minimum. Samtidigt vill vi också se till att Cobra XS hade utmärkt gripvidd. Resultatet är en tång som är 100 mm lång, väger endast 62 gram och har en maximal gripvidd på 28 mm. Vi använder mekanismen från Cobra VDE för att justera gripvidden. Denna design har en modifierad justeringsmekanism. Du kan omjustera gripvidden. För Cobra XS lyckades vi gå ett steg längre. Vi tog bort tryckknappen när vi utvecklade justeringsmekanismen för att göra tången mer kompakt. Men vi kan också justera gripvidden här. Fördelen med detta är att även i trånga och relativt svårtillgängliga arbetsutrymmen kan jag ställa in önskad gripvidd med bara en hand. Den fina tandningen har totalt 11 olika justeringspositioner. En annan fördel med Cobra XS är mycket smala och spetsiga käftar som gör att den kan användas i trånga utrymmen. När vi utformade handtagen gick vi tillbaka till en av våra traditioner. Handtagen har en klassisk präglad grov yta. Dessa egenskaper för Cobra XS gör den till en fullvärdig medlem av Cobra-familjen och dessutom är detta världens minsta polygriptång med full funktionskapacitet. Som avslutning, ett litet tips från mig. Kombinera dessa tänger med multiverktyg och ficklampa så har du utrustning för alla lägen.